Som många av er redan vet så kan man installera Business Centrals klient som en app från till exempel Apples App Store eller från Google Play och installera den på era mobiltelefon eller surfplatta. Men man kan också installera Business Central som en app till Windows. Och från och med Business Central 2021 Wave 2 som kom här nu i höst så installerar man appen via webbläsaren via en ny teknologi som heter Progressive Web Apps. Och man klickar på installation här och så installeras appen på din PC. Och fördelen är att du har ju då en ikon och en app installerad så du enkelt kan komma åt ditt affärssystem. Och vad är då fördelen med den här nya appen som Microsoft kommer med? Ja, den bygger på en helt ny teknologi som heter Progressive Web App där man har responsiv design så den anpassas efter olika storlekar på skärmen. Det är säkert, man behöver inte längre utveckla specifika appar för en specifik plattform. Man kan också, även om du inte har appen igång, så kan vi skicka push-notiser och det är fast, snabbt och enkelt att använda den här nya appen. Andra fördelar är ju också att vi kan hantera filer, dela innehåll med andra appar, vi får tillgång till urklipp, vi kan synkronisera data och hämta data i bakgrunden. Vi kan komma åt enhetens Bluetooth och USB. Vi kan lagra innehåll i en databas och vi kan inte vara beroende av till exempel uppkoppling. Och det finns massor med nya funktioner för att till exempel köra kod, någonting som kallas för WebAssembly. Så att vi får massor med nya möjligheter med den nya webapps-applikationen. Så det var dagens lilla tips.